Men det ska ju skålas för oss lite extra nästa år. Vi fyller ju 50 bägge två. Hur känns det då? Nej, jag tycker det är så där. För första gången. Alltså kan man ha en liten klänning och hålla på och vara... Mm. Får man vara sexy när man är 50? Det får man väl egentligen. Men, ja. Men är man det? Jag vet inte. Nej. För de ännu äldre gubbarna kanske. Ja, men precis. Det finns alltid några som äldre. Ja, det så finns ju alltid det i och för sig. Nej, jag vet inte. Lite är det så att man ändå tänker på... Alltså man följer ju inte ungdomliga trender kanske. Nej. Som man gjorde förr i livet. Det gör man ju inte riktigt längre på samma vis. Så känner jag det i alla fall. Men du är inte orolig för att bli äldre? Eller du har liksom inga rädslor för det? Nej, det är väl klart... Ja, men... Som du säkert också har, när man tänker på siffran 50 så är det lite grann, man ser ju lite slutet på livet någonstans. Man börjar ju skönja det där, ja just det där, allting varar ju inte för evigt och så. Så att jag kan väl känna att jag har börjat tänka lite mer på vad vill jag göra för avtryck. Det känns ännu viktigare att göra saker som känns angelägna eller att man tänker på att göra det man verkligen vill. Och så, det tycker jag har kommit.